stranden. Mm. Vi har varit väldigt lata idag. Ja. Vi gick upp sent och sen la vi oss på stranden en liten stund. Och sen gick vi upp och kollade TV. Ja. Lite ovärt. Ja. Och åt en massa chips. Ja. Men nu är vi nere på stranden igen. Det är jätteskönt, vänta. Det är lite blåsigt idag. Ja. Och inte alls mycket sol. Inte nu längre, nej. Det var. Den är där uppe någonstans. Nej. Ja. Ja. Hejdå! Hejdå!